Det här är bara Fadimes historia. Ingen i familjen vill ställa upp på en intervju. De säger att det enda de vill nu är att Fadime lämnar dem i fred. Hon har gjort sitt val och ingen vill henne något ont. Hon har alla på sin sida, men familjen är krossad. En släkting säger så här: ni ser oss som vampyrer. Ni ser Fadime som en liten invandrartjej som man ska tycka synd om. Men det är hon som är starkast nu. Hon har pengar, hon har utbildning. Hennes pappa är helt förkrossad. Hennes mamma bara gråter. Vi sitter hos dem varje kväll för att de ska överleva. Kan du förstå den här totala kränkningen som familjen känner? Ja, jag måste säga, efter jag har sett inslaget kändes fruktansvärt för mig också att uppleva sådana händelser i Sverige. Det är väldigt stark påverkan på alla kurder som bor i Sverige. Jag såg att mamman lider, jag såg Fadime lider, jag såg pappan lider, hela familjen lider av det här. Och det är ingen mening i det hela. Vad som det handlar om är här att övergång från en kurdisk samhälle till levnadssätt i Sverige. Hur vi kan balansera den som kurder. Vad är det som har varit så svårt för en familj som Fadimes, tror du? Allra svåraste i det hela är att pressen utifrån. Oftast kanske det här pressen finns inte, men kurder upplever det här som en stark press utifrån att deras dotter eller hamnat i den här situationen. Då tror de att det finns en stor press utifrån som de måste handla snabbt och göra någonting. Visa värdighet i det hela. Tycker du att Fadime överdriver när hon pratar om sin kultur? Att allting i hennes liv styrs av kulturen och kulturens regler? Jag tror att det ligger sanning i vad hon säger enligt vad hon upplever som en tjej i 21 år. Men hon har lite fel när det gäller tradition och kultur. Det handlar inte om... när det gäller tradition och kultur för kurder, det är att behålla sin kurdiska identitet i första hand. Och när det gäller sådana där förhållanden och giftermål så finns det så kallade tradition som säger att familjen ska bestämma vem man ska gifta sig. Men den där, man får ta det här som nackdel och fördel med en tradition. Jag accepterar inte en sån där som en kurd, och många accepterar inte bland kurder heller. Men det finns familjer fortfarande som går enligt den traditionen. Vad som är viktigt här är att när det här kommer på ute i massmedien, många svenska allmänheten tror att kurdisk tradition och seder gör att man ska använda våld, man ska döda varandra, man ska göra det och det. Det är fel. Vår tradition är precis alla andras tradition. Det handlar inte om våld och aggressivitet, utan det handlar om levnadssätt man har levt. Och som jag sa i början, att det här pressen utifrån, det är mycket viktigt. Många upplever att vi måste göra någonting. Men det är falskt. Jag säger till alla, det där finns inte. Alla tror att folk pratar, men det är ingen som pratar. De kan prata, men de säger inte att för den här brorsan du ska gå och döda den där tjejen, din syster. Det är ingen som säger så, utan de kan prata, du vet, alla kan prata, det spelar ingen roll. Men det är ingen tradition. Så att vi måste definiera traditionen. Och svenska allmänheten måste veta att våra traditioner har många fina sidor också. Det här är inte vår tradition att använda våld i sådana där förhållanden. Det här handlar om kulturkrock som jag berättade, att vi måste hitta någon lösning där alla parter förstår varandra. När ett sånt här program har sänds nu, vad tror du att det kan leda till? Kan det leda till någon öppning i Fadimes familj, eller kan det bli än hårdare
konfrontation dem emellan? Jag tror att det första, det du säger, att det kommer bli öppning för familjen. Och det beror på hur kurdiska nära släkt och familjer som är nära till den här familjen som kan övertala med föräldrarna och med brorsan, samtidigt de som känner Fadime, att de kan prata så att de kommer till försoning någonstans. Va? Och inte bara för den här familjen, det finns flera exempel i kurdiska gruppen. Vi måste hitta någon lösning på ett kurdiskt sätt samtidigt som vi lever i Sverige. Och då menar jag att det går att övertala familjen i en sån här situation att en kurdisk tjej blir kär i en svensk kille. Det är inget fel i det. Och så, det kan vara omvänt också. Det finns många kurdiska killar som är tillsammans med svenska tjejer. Det är ingen som säger att det är fel. Så att det handlar inte om det här tradition. Om en familjs pojke kan vara tillsammans med en tjej och inte tillåter sin dotter att vara tillsammans med en kille, svensk kille, det är fel. Det är ingen tradition. Hur skulle familjerna kunna göra annorlunda? Jag tror att det viktigaste är att de måste veta och känna till att sådana där händelser förekommer i kurdiska gruppen. Inte bara kurdiska gruppen, det förekommer i andra invandrargrupper. Framförallt de som kommer från Mellanöstern. Och det här är ett problem för alla oss som bor i Sverige, som jobbar med invandrare och flyktingar och nya svenskar med integrationsfrågor. Det är ett sätt att förstå. Vi måste förstå hur familjen upplever det här. Vi måste förstå hur Fadime upplever det och hur brorsan upplever det här. Alla måste vi förstå. Vi kan inte försöka förstå en och göra den andras syndabock i det hela. Och det är viktigt att vi förstår varandra. Och sociala myndigheterna har ibland handlat fel. De tror att en tjej som i Fadimes ställning kan hamna i en sån situation. Det allt hon berättar är sanning. Det kanske är sanning, jag vet inte. Men jag berättar om det här fallet. Men vad jag försöker säga är att sociala myndigheter i Sverige måste förstå bägge sidor. Och när vi säger traditioner och seder så måste vi ska inte överdriva det. Tradition och seder ska inte ha sina dåliga sidor. Våld är ingen tradition. Det är ingen seder att använda våld, att vara brutal. Det är ingen tradition. Det kan ingen påstå att det är min tradition. Tror du att det är så att de flickor som lever här i Sverige hålls hårdare än vad de skulle göra om de bodde kvar i hemlandet? Ja, det beror på vilken del av Kurdistan man kommer ifrån. Kommer man från landsbygden så vill man säkert behålla sin identitet här. Och det är en trygghetsfråga för många familjer och behålla sin kurdhet som tradition och inte försvinna i det här samhället. För ni vet, i vårt hemland pågår ett krig. Det är mycket brutala trakasserier och förtryck som pågår av ockupationsländerna. Och våldet är dagliga företeelser i hela Kurdistan. Så att folk som kommer hit, som har flytt hit, de vill säkert behålla sin identitet som kurdiska identitet. Och det ska de göra. Men samtidigt ska de integrera i det här samhället så att sådana där händelser inte förekommer. Men då är det ju någonting som måste bort. Vad är det som skulle behöva försvinna för att flickorna skulle kunna ha en del av det svenska livet? Kunna leva en del av det svenska livet? Jag tror att man måste först säga till alla ungdomar som växer i Sverige att de ska, eftersom de har bättre förutsättningar än sina föräldrar när det gäller att läsa, studera och förstå omvärlden, förstå allting. De kan läsa och skriva, många saknar det här bland vuxna. Så att de kan försöka lite anpassa, förstå sina föräldrar. Att inte söka konflikt i första hand. Det kanske känns att en flicka har rätt att ha sitt liv. Det är absolut så. Va? Alla har sitt liv.
Men samtidigt, för att undvika det här brutaliteten, undvika det här bråket, lidandet, så måste framförallt ungdomar försöka anpassa. Men jag menar inte att de ska begränsa sig, för deras liv, deras frihet är i första hand, alltså det är en garanterad rättighet här i Sverige och i hela världen. Så den ska inte trampas, men samtidigt det är en ömsesidig förståelse mellan ungdomar och familjen, och ena sidan så myndigheter och kurdiska föreningar, andra sidan, så vi kan hjälpas åt så att överbrygga. Så att, menar du att mitt i upprördhet som kan uppstå så måste man ändå behålla respekten? absolut, det är det som jag menar. När jag ser det här inslaget, jag ser alla lider. Varför ska de lida? Det har inte begåtts något brott. Det är någonting som man kan, om man förstår varandra och man kan försöka förstå varandra, så man kan lösa det. Va? Och pressen utifrån, det är inte så viktigt. Jag säger till alla familjer, det är inte så viktigt, för sådana företeelser finns i kurdiska gruppen och andra grupper. De är inte ensamma om det här. Och det här ska vi försöker ta det från Kurdiska riksförbundets sida, försöka diskutera det här öppet. Bland det som hände i rättegången, vi ska diskutera inom vår grupp med svenska myndigheter, med svenska allmänheten. Det här är ingenting man skäms för det här är ett levnadssätt som vi har kommit i en konfliktsituation, den ska vi lösa och vi ska hjälpas åt. Och här gäller det är viktigt att alla förstår varandra, att man när jag ser att brorsan hamnar i häktet, det är dubbel tragedi för familjen. Va? Mamman sjönk, pappan samtidigt. Och flickan blir mer brutal i sina attityd, eller hårdare i sin attityd på grund av att hon känner sig ensam. Och det här är någonting som man måste förstå. Man ska inte upplösa konflikten utan försöka dämpa den. Finns det någon öppning för just den här familjen, tror du? Jag tror absolut det finns vägar. Jag känner inte den här familjen, men säkert om den kurdiska gruppen som ser det här, som inte vill bli känd i Sverige på det här viset, så ska vi absolut hjälpas och försöka lösa sådana där problem som vi brukar göra på kurdiska sättet. Men då den här diskussionen att man ska inte förlora sin tradition och seder och samtidigt anpassa svenska samhället, det är mycket viktigt. Det är djupt balansgång som gäller här, och där alla måste hjälpas åt. Vad skulle krävas från Fadimes sida för att familjen skulle närma sig henne i det här läget? Som jag sa, Fadime är mycket ung, hon förstår inte, men hon har blivit hård i sin attityd. Och jag märkte i programmet att hela tiden, så fort hon hörde det här hotet och det utvecklades hotet och sånt, så blev hon hårdare i sin attityd. Men samtidigt tror jag att hon längtar efter sin familj, den dödsfiende kanske som ses som bror, men samtidigt är hon inte emot sin bror heller. Det där är mycket känd bilder som vi såg. Innerst inne handlar om andra saker, men de visar på det viset, och jag vill bryta den där punkten. Jag vill att folk bryter det här dödsläget, va? Som vi såg i det här programmet. Och det är mycket viktigt det som ni gör i det här programmet. Samtidigt det kan ibland kännas lite ensidigt i många av tittare som tittar på det här kommer säga att det är mycket ensidigt program på en eller andra sättet. Men jag tycker det är viktigt att vi diskuterar det här öppet, och vi ska inte vara rädda för någonting, och det här är vårt problem, vi måste lösa det. Det är inget fel att man diskuterar det här öppet. Tack för att du kom hit. Tack. Striptease är slut för ikväll. Vi är tillbaks om 2 veckor igen. God kväll.